tillbaka och nu handlar det om den 14 september. Tillfälliga släppet på bolaget. Och så här lyder mina rekommendationer här ifrån det släppet. En non-vintage Crémant du Jura startar med ett Brut Sauvage, det vill säga ett bubbel från Jura. Och det är 70% Chardonnay, resten Pinot Noir. Och det är Domaine Beau i Jura, som sagt. Det är friskt, fräscht och det är fruktigt, aning utvecklat. Hög syra, mineralitet och mycket, mycket tydlig citruston. Det är torrt och det är rakt och det är jättegott. Mycket gott. All right. Stannade i Frankrike men nu i Champagne. Och då har vi 2014 Hervé Dubois Grand Cru Blanc de Blanc Millésime. Och det här är alltså producenten Hervé Dubois. Och det är brödig utveckling och gulfruktig, rund och generös. Det är torrt, stramt, rent och rakt. Fokus och en högläskande härlig syra som lyfter upp helheten. Och mycket koncentration i botten. Underbart. Côte du Jura 2019 och Nature les Clous från Domaine L'Aigle à deux têtes. Underbart bra producent. Det här är Savagnin och fruktigt med rondör och antydan till lite sån här florton. Liten aning karamell och honung. Friskt med en härlig fräsch hög syra. Mycket, mycket gott. Och så går jag vidare till södra Italien, Campania och mästerproducenten här nere, det vill säga Mastro Berardino. Och det är 2019 Nero Ameta Campagna Bianco. Det här är ett vitt vin av druvan Aglianico som är rådande här nere, den gamla grekiska druvan. Och det är verkligen tydliga toner av Aglianico. Det är köttigt animaliskt, det är rödbärigt, det är fruktigt. Däremot ingen färg från druvan, utan det här har en ljusgult utseende. Det är mineraligt, köttigt som sagt, fruktigt, stramt, fylligt men rakt och koncentrerat. Det här är verkligen ett matvin. Det är mycket bra och eftersmaken är lång med en vulkanmineralisk ton. Härligt, underbart vin. Stannar i Italien och då är vi i Puglia. Klacken. Och det här är 2019 Verdecca Settellone från Larketippo. Och Verdecca är en gammal lokal druva i området i bland annat Puglia. Det är en doft som är aromatisk av blommor, lite tutti frutti, lite diskret, aning marmelad. Sen i smaken så är det mineraligt, det är stenigt, det är stram berggrund och mycket, mycket härlig sälta i eftersmaken. Härligt och saltstramt vin. Spanien 2019, La Choza de Callejuela från Jerez. Det vill säga ett ospritat palomino-vin. Och verkligen, man känner den här flortonen då i doften. Mycket salt hav, stenmineralitet, mycket sälta överhuvudtaget i både doft och smak. Det är en aning inslag av honung. Eftersmaken är en tydlig mineralsalt härlig ton. Och det här härliga mineraliga draget i eftersmaken. Det är underbart om man gillar salta mineraliska viner. Då blir det röda viner. Och nu har vi 2020 Morgon Corsulet. Gamedruvan alltså. Domaine Louis-Claude de Vigne. Och det här är väldigt harmonisk i doften. Flörtig.
elegant, samtidigt generös, rödbärig, aromatiskt, blommigt. I smaken även här harmoni och balans. Strukturen ligger fin placerad utan att störa men stadga upp vinet. Det här är gott vare sig till mat eller utan mat och servera lite svalare än rödvin normalt. 2019 La Folle Noire Damba på druvan Negrette. Och det här är Le Roc i Fronton. Det är mörka bär och örter. Det är en ren, frisk, bärig, svartvinbärig, saftig, juicig smak. Det är en fin och bra struktur i balans med frukterna och örterna i helheten. Det är gott. Klunka detta vin svalt. Slutligen tillbaka till Mastro Berardino i Campania i Italien. Och nu har vi 2015 Radici Taurasi Riserva, deras riktiga ikon kan man väl säga på Aglianico. Och det här är ju då ekmineralig dominans. Och det är mörka bär, mörka frukter, mycket ceder, berg, sten, järnmineral, stadig tannin, hög tannin. Och den är fortfarande så att man vill ju lagra detta vin. Det har en fin lagringspotential, det är kraftigt koncentrerat och komplext. Härligt och lagra. Det är underbart när det väl är moget att hälla upp i en karaff, dekantera och sen servera till passande maträtt. Det är ju framförallt ett matvin. Och jag slutar som vanligt med ett litet riff. Min kära assistent och den andra assistenten där också som kanske inte är lika aktiv. Vi säger skål och vi säger lycka till med inköp. Och jag har radat upp lite tyska viner här. Härligt Riesling från Dreisigjacke. Och de tänker jag ju klunka i mig till något passande ätbart. Vi ses igen!